Jag satt här om dagen och läste min tidning. En dag som såg jag förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skadskjuten kråka i famn. Hon springer sin väg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer på tariga ben. Och hon hoppas och tror, hon bönar och ber att det inte ska vara för. Hennes kinde så flämtande röd. Och kråkan är klumpig och kraxande svart. Och om en stund är den alldeles död. Men flickan hon springer för livet nu. Och sen snart skjuter en fågel i fan. Hon springer mot trygghet och värld. Finns det liv, är det aldrig för sent? Jag började darra i vånda och nöd. Jag skakade av rädsla och skräck. Att det var bilden av mig som jag sett. På mitt hopp med en skadskjuten kråka. Och jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig. Som tror det finns någon som har svar. Och jag springer med hotande hjärta. Jag springer på tal.